välkomna till Gotlandsportens sändning den här blåsiga aprilsöndagen. Men det har ju blåst gotländska medvindar i vissa sporter, som till exempel för innebandyherrarna i Visby IBK. Hör bara på den här skönsången. Det var så lätt, det var så lätt, det var så lekande lätt. Åh, så lekande lätt. Visby IBK i division 1 är ett av våra huvudämnen idag. Och så har Visby Baskets herrar precis avslutat sitt kval till division 1. Seger med 127-116 mot Stockholmspolisen. Det är en fördel vi har med det här laget. Vi har fem stycken som kan göra 20 poäng. Det spelar ingen roll vilken kväll det är. Tyckte Mike Kostur i Visby Basket. Vidare i dagens sändning hör du om orienterarnas premiär i Lojsta skogarna. Det blir ett inslag om våra fyrfota vänner hästarna samt bowling och fotboll, förutom resultat i telegramform från övriga sporter. Kenneth Andersson heter jag och dagens andra sändare heter Bia Klosterman. Dagens tekniker som så ofta för Sivet Nordström. Men först något om de kraftiga vindarna som ställer till det här på Gotland. Det har varit lösa tak och träd över vägar. Men så vitt vi vet just nu så är det mesta åtgärdat. Men om ni upptäcker träd över vägen så rekommenderar vi att ni ringer Vägverkets jourtelefon 21 85 85. 21 85 85 alltså. Och vad gäller strömmen som varit borta så har alla hushåll utom de runt Hedeby kyrka fått tillbaka strömmen. Och de kanske också har fått det just nu. Det här var en rapport vi fick för ungefär en 45 minuter sedan. Och så meddelar destination Gotland att Oskarshamnsfärjan som skulle ha gått 15.45 inte kommit iväg. 21.00 så ska besked tas när färjan kan avgå. Och ni som har intresse av när det ska gå, ni ringer som vanligt 20 10 20 trafikupplysningen. Ja, och då passar det bra att vi frågar Bia, hur blir vädret framöver? Ja, det ser ut som att vinden håller i sig. Den kommer väl gå ner mot en 10-15 meter i sekunden. Men det blir växlande molnighet och en och annan snöby och noll eller ett par minusgrader. Och Kenneth, vi får väl hoppas att de har batteri i sina radioapparater, de som inte har ström. Ja, det får vi göra. Gotlandsporten sammanfattat. Ja, det gör vi. Och då börjar vi med innebandy playoff 2 till division 1. Det blev alltså seger. Nej, det blev inte seger. Det blev oavgjort för Visby IBK mot Nykvarn 5-5. Men Visby IBK klara för division 1. Mer om detta senare. Och i basket som ni hörde, Visby Basket vann över Stockholmspolisen med 127-116. Visby Basket också klara för division 1 nästa säsong. Och så bowling, elitserien för damer. Stånga mötte Sundbyberg hemma och det blev förlust med 7-13. Men Sundbyberg de passade på att slå ett nytt halvrekord i Stånga. Mellan allsvenskan herrar, Norrköping Pärlan 12-8. Peter Segerlund slog hela 10-56 och Pärlan satte trots förlusten ett nytt rekord. Gotlands rekord 70-61. Arnen Pärlan, det blev 18-2. Division 2 damer. Djurgården Rosen 6-14 igår och idag vann Rosen mot Cayenne med 14-6. Och därmed är Rosen serievinnare trots att de har en match kvar. Och nu väntar det dubbla kvalspel till nya division 1-serien med början den 25-26 april där de möter Orta. Ifrån detta till orientering. Orienterarna hade säsongstart i Lojsta, Sydträffen. H21, där sprang man 11 400 meter. Ronny Lillegren ifrån Bro vann på 1.08.16, 2 minuter före klubbkompisen Max Samuelsson, som i sin tur var 1 minut före Magnus Gadefors Vok. Och i D21, där sprang man 7 400 meter. Linnea Gustafsson Vok vann på 56.32. Hon vann före klubbkompisen Jenny Pettersson och före Jenny Andersson Bro OK. Och fotboll, vårkuppen för damer har avgjorts. Och i finalen där vann FG KIK över Dalen. Det är ett handikappsystem där så att trots att Dalen då ledde med 1-0 i full tid så fick FG KIK 4 straffar. Och där satte de en av de straffarna vilket gjorde att det blev 1-1. Och efter golden goal i straffar så vann alltså FG KIK vårkuppen. Trea kom Dalen lag 2. Till tyngdlyftning sen, elitserien omgång 2, Visby AK, de lyfte 554 poäng. Bäst som vanligt Oskar Hansson i 85 kilos, även om han har lite grann kvar fram till storformen. Han ryckte 110, stötte 130.
Och Farhad Nasirov i samma viktklass ryckte 100 kilo, vilket var nytt personligt, samt stötte 120, vilket var tangerat personligt. Och i 77 kilos så ryckte Fredrik Svensson 100 och stötte 115 kilo. Mm. Skytte, det har varit förbundsmästerskap, K-pist, fältskytte vid Nabben i när idag. Och 30 skyttar trotsade vädret. Stormen gjorde att man inte kunde skjuta stående utan bara knä och liggande. Och veteranmästare blev Sven Hägg, Stånga, 34 träff av 60. Seniormästare blev Peter Djurman, när, 32 träff av 60. Och på kort håll där vann Jenny Timgren klass 17 med 19 träff.